Susan! Hej och välkomna till den här videon. Och den här videon blir lite annorlunda än de som vi brukar lägga upp. För att det är så jag har spelat in allt jag har gjort när jag har gjort en CC restart, alltså custom content restart. Alltså att jag tog bort allt mitt custom content. Med undantag för vissa saker. Jag har sparat mina viktiga familjer. Som Annikas familj till exempel. Och deras hus och lite såna saker. Och sparat custom content som jag tydligen hade använt där. Men sen har jag tagit bort helt resten. Så det som händer då det är att man får massor med så här townies som går runt utan kläder och utan hår. Och man får även trasigt material i sitt spel om man har tankat lite klantigt. Om man säger så. Vilket jag tydligen hade gjort där. Jag vet inte riktigt hur det hade gått till. Men här ser vi till exempel Cameron Rose som jag ändrade lite på. Generellt så brukar jag vara väldigt inte alls benägen att göra en sån här CC restart liksom. För att de sakerna som jag har tankat, de tycker jag verkligen om. Eller liksom jag gillar att ha dem och sen när jag inte har dem längre så saknar jag dem och så vidare. Men som ni såg i den tidigare Annika-videon så vart det lite buggar här var, lite hackigt och sådär. Så jag kände ändå att alltså det var dags att göra en sån här omstart om man säger ändå. Och hoppas att de grejerna jag drog in som jag hade sen tidigare inte orsakar fler såna här hoppbuggar och sånt där. Att folk hoppar runt och slutar göra det de ska och så vidare. Modwise så har jag dragit in inte lika många saker som jag hade från Little Miss Sam. Som jag hade innan. Men de viktigaste tyckte jag. Och eftersom jag tankade dem igen så är det ju garanterat att jag har den uppdaterade versionen. Så det är bra. Och sen så självklart MC Command Center. Jag har även Road to Fame. Som jag har varit jättedålig på att komma ihåg att jag ska se till att Annika använder. För att det är meningen att hon ska bli en kändis liksom. Och jag tror att så som hon beter sig så kan det vara så att Instagram som är vägen framåt för henne. Jag vet inte, vad tycker ni? Tycker ni att det känns rimligt eller? Jag tror det. Åh vad jag hade svårt med Michonne. Alltså, hon är ju lite av en udda karaktär den här kvinnan. Hon har ju bott ute i öknen och varit väldigt intresserad av. Hon gillar att titta efter UFO och sådär ett tag när jag hade en UFO-aspirationsmod indragen. Det har jag inte längre så att nu är hon lite annorlunda och sådär. Men jag känner ändå, hon har alltid haft såna här ganska intressanta hårstilar liksom. Spännande färger och så. Så att, ja men det var svårt. Alltså hennes huvudform och allting och få det se bra ut. Men jag tyckte ändå den där hårstilen, den passar henne. Men den är inte riktigt naturlig färg utan hon har färgat lite sådär lite specialfärg. Så att, ja men jag blev nöjd. Självklart Basemental Drugs har jag ju också dragit in. För det måste ju vi ju ha när Annika ska sälja sina droger. Men här har vi familjen St. Patrick's och det är mina landgrabs, för att landgrabs har ju blivit, eller ja, vad de nu heter på svenska, markövertag. De har blivit så skingrade så jag vet inte ens om de finns kvar i mitt spel. Så jag gjorde en ny som familj som heter St. Patrick's, som är de stora mogulerna om man säger som har mycket pengar och så här. Inte för att jag har interagerat någonting med dem, men jag tycker det ska finnas en sån familj i neighborhoodet, om man säger. Här hittade jag tydligen en utomjordingskvinna och sådär. Jo, just det. Jag kommer inte dessvärre att länka allt som jag har tankat ner i den här videon.
Utan är det så att ni tänker att det där vill jag jättegärna ha, då får ni skriva en kommentar och sen så kollar jag det och lägger upp i beskrivningen. Förutsatt att det inte har gått alldeles för lång tid från att jag gjorde den här videon, för att då kan det vara så att jag inte har kvar det tyvärr, men ja, är den relativt ny, alltså typ inom ett år eller någonting, då borde jag ju kunna hitta det, hoppas jag. Anledningen till att jag gör så, det är helt enkelt att jag inte orkar länka till allt, för jag drog hem gör mycket, skulle jag bara vilja säga. Men, alltså den här kvinnan, Susanne Forsberg heter hon tydligen. Hon blev ju genererad i El Salvador. Och hon, jag gjorde om henne och sen så behövde jag ju göra om henne igen, eftersom saker jag hade använt på henne inte fanns kvar. Men, alltså kolla hur snygg hon är! Jag blir helt såhär, den här simmen, jag har inte ändrat på henne överhuvudtaget. Det var så som hon genererades och she is stunning. I really love her. Så jag har delat ut henne på galleriet. Jag har inte skrivit någon beskrivning eller någonting, men jag känner att hon har antagligen en häftig backstory att komma med på något sätt. Hon verkar väldigt häftig, tycker jag. Och det där håret, det bara lyfter ju hela hennes personlighet ännu mer, kan man säga. Så att jag spenderade lite väl mycket tid på den här, alltså tanken var ju att jag bara skulle gå in i spelet och så skulle jag bara snabbt kolla igenom vilka som inte hade kläder på sig och vilka som inte hade hår på sig, och så skulle jag bara ge dem det lite snabbt så här. Men vissa av de här simmarna fastnade jag liksom lite grann för, och de fick en hel, inte en hel makeover, men nästintill kan man säga. Det är sånt som händer när man spelar, så fastnar inte ni på saker ni inte hade tänkt fastna på också när ni spelar. Det är ju lätt hänt, om man säger, det tycker jag verkligen. En annan sak som är lätt hänt, det är att när jag ska göra voiceover, att jag går iväg efter ett tag för att jag inte vet vad jag ska prata om mer och gör någonting annat. Och nu är det massor med dagar senare, så ni vet det. Jag kände så här att jag hade tankat bara en typ av topp. Jag hade typ tankat crop tops, typ bara. Så all mitt så här custom content var så här barmagat. Och vissa simmar, bless them, de passar inte riktigt i det. Men modellerna när man tankar, de har ju alltid så här jätteplatta, muskulösa magar. Och det passar fint. Och jag vet att alla kroppar är okej. Okay, och jag brukar säga det ofta. men jag vet inte. Om man har en putmage så... Alltså jag skulle inte ta på mig en kort tröja. Jag tycker att det är jättehäftigt med de som vågar göra det och som står för sina kroppar liksom. Men jag gör inte det. Så det spelar jag över liksom i Sims. Tyvärr. Så jag var tvungen att gå och tanka lite mer tröjor som var lite längre och så. Och då går man till The Sims Resources. Och då hittar man ju en massa annat också, såklart. Alltså, jag har betalat den sidan för, alltså det är pain in the ass att betala, eller att ladda ner när man inte har betalat till dem. Men när man väl har, för att man måste ju liksom vänta i 10 sekunder och titta på den där reklamen. Men när man har betalat till dem, då kan man bara trycka add basket. Oj, ursäkta, jag trodde att min hosta var borta. Man kan bara trycka på add basket i alla fall och gå vidare i livet. Nackdelen med det här, det är att man missar ofta meshar och sådär. Men jag har en lösning på det. För att man tittar ju där och det står ju inte, beskrivningen står inte. Så det, om det inte står i rubriken att mesh needed eller att this is a recolor eller någonting, då vet man ju inte riktigt, kolla vilken snygg sim de hade det. Då vet man ju inte riktigt att man måste gå och tanka en mesh. Och då kan man känna att man missar det.
det här recolor av base game Johanna, du behöver inte tanka en mesh. I alla fall. Men det, då finns det ett verktyg som heter Sims 4 Studio. Som är jättebra till det här. Jag kommer att visa det i den här videon. Vad jag gör för att inte längre sakna meshar när man väl går in i spelet. Det är faktiskt fantastiskt. Mycket mer effektivt. Och väldigt bra verktyg. Jag blev förvånad att man kunde göra så här. Jag hade ingen aning. Jag kommer inte ihåg hur jag hittade det. Men jag tror att jag läste någon himla tutorial om hur man skulle göra någon form av mod av något slag. Eller så. Lite skumt att jag skulle komma in den vägen. Men ja, jag har för mig att det var någon forumpost eller sådär. Så här trycker man på MyCC, alltså när man öppnar det här programmet. Jag ska försöka komma ihåg att länka till Sims 4 Studio. Jag gör en notis right away. Ja, och då hjälper det ju väldigt mycket om man, varje gång man har en sån här nedladdningssession, så kanske man lägger allt material i en egen mapp. Och sen så går man bara igenom alla sådär. Så ser man ju att den här till exempel saknade ju en mesh. Och då googlar man ju bara på filnamnet, så brukar man oftast hitta det som det gällde. Och där såg man att jag fixade det. Fick ner den där klänningen som tydligen var basen för den där meshen då. Va? Eller för recallen. Och sen när man är färdig, då får man ju ett himla jobb med att flytta över allting i under kataloger. Det heter ju ofta någonting med vad de ska vara. Man kan ju också i den här ny mappen ha de här under katalogerna så man tankar det rätt. Men när man tankar från The Sims Resources så får man ju allting ändå i en stor hög i en zip-fil, så ja, vad gör man? Så att, det är så här jag gör i alla fall. Hur gör ni när ni gör sånt här? Brukar ni ägna så här mycket tid åt ert custom content? Eller, för den som inte vet det och inte har koll på mig, typ alla av er kanske antagligen, jag vet inte, så ska jag bara berätta en rolig historia. Jo, det är min födelsedag, ja. Det är också påsk. Och jag fick ett meddelande på Facebook från min pappa i morse. Det var skickat 1:30. Och då tänkte jag så här, ett meddelande från min pappa. Han kommer ju vilja önska mig grattis på födelsedagen såklart. Nej. Han har skickat ett meddelande till alla sina vänner där det står glad påsk alla jag känner som jag tycker om och vad bra. Här är en video på en man som spelar gitarr på ett skickligt sätt. Och jag satt så här, ja. Så jag skickade bara tillbaka glad påsk. Så eller jag skrev glad påsk papsen, hoppas att ni gör det bra, för vi har ju pratat på ganska länge, så ja, jag vet inte hur han har det, men jag hoppas att han har det bra. Och grejen är så här att jag blir inte arg eller något sånt där, för jag vet hur man kan bli så här lite snurrig och inte komma ihåg. Jag brukar inte komma ihåg, eller jag brukar alltid komma ihåg hans födelsedag i och för sig, för att vi har ju värsta rutinen kring den, för att han fyller år 15 december, så vi kör ju lilla jul då och brukar göra skinka och lax och sådär. Så det är inte samma sak, men min mammas födelsedag däremot har jag lätt att glömma dessvärre. Det är ju lite taskigt. Inte mitt fel att det inte ligger någon kristen högtid då. I alla fall. Så, alltså jag har förståelse för att han glömmer bort. Men jag hoppas att han kommer ihåg det. Jag tänkte så här, ja men jag kan ju påminna honom. Men nej, varför skulle man göra det? Det är mycket roligare att inte påminna och se om människor kommer på det senare. Visst är det taskigt? Ja, så nu är jag
alldeles för gammal. Alltså jag sa skämtsamt i min förra vlogg att jag var 14 och att det var taskigt av min arbetsgivare att kräva att jag skulle arbeta eftersom det är barnarbete. Det stämmer inte alls. Idag fyller jag 38 år. Det är inte klokt. Alltså grejen är så här, man trodde ju när man var liten att när man blev vuxen så skulle man liksom känna sig vuxen. Det gör man inte. Man känner sig så, precis som samma person. Jag är 17 gubbar. Jag är samma människa som jag var när jag var typ 16 och sprang runt och gjorde töntiga saker. Och åkte vilse i skogen med min snowboard för att jag åkte ut där för att det var en söt kille som kunde åka i skogen och som åkte före. Och jag kände att jag behövde åka efter honom. Och sen, han skulle åka hem den dagen med sin familj och han bara, ja men vi drar ner här, jag har lite bråttom men du följer efter. Och jag var inte lika bra på att åka som han så jag ramlade hela tiden. Och jag, alltså det är ett kärt minne för mig. Alltså jag ramlade och så ropade jag på honom för jag såg honom inte längre. Så jag ropade Ante, Ante! Och i början så svarade han och bara, ja kom nu, du klarar det, och peppade mig och så här. Men efter typ en halvtimme eller någonting, alltså den vägen när man kan åka, jag tror att det tar bara 5 minuter att åka ner där. Men efter några halvtimme eller så här, då hörde inte jag honom svara något mer. Så jag antar att han bara hade åkt ner till sin familj på husvagnscampingen där vi alla bodde. Och när jag kom ut ur skogen, vilket var mycket senare, då hade ju de åkt hem såklart. Så ja, och sen så kunde inte jag ihåg om jag träffade honom något mer. Men alltså, ja, när man var 16. Alltså okej, okay, jag är väl inte samma person. För att då var jag ju typ kär i varenda kille som typ pratade med mig. Ja, det kanske jag blir fortfarande. Om jag är singel. Men nu är inte jag singel, haha. Så du behöver inte ta reda på. Anyways, här är en till sim som jag fastnade i att redigera. Alltså ganska länge. Jag upptäckte igår, by the way, att när man spelar och det kommer vandrandes en person som inte har någon tröja på sig eller några byxor eller någonting sånt där, då kan man använda MC Command Center och gå in under valet Dresser. Och där kan man då slumpa, så står det säkert slumpa kroppsdel. Och då kan man ta topp eller bortom, jag vet inte. Och så behöver man inte gå in i Create a Sim, utan då slumpas det några kläder till dem. Så då slipper man ju det här med att ja, alltså att det ska ta så lång tid att klä på dem. Däremot så, för mig så funkade det inte med håret av någon anledning. Så ja, det var krångligt. Men det här är inte ett CC-hår, det finns i spelet. Tror det kommer katter och hundar kanske, eventuellt. Och den här simmen, alltså kolla, hon ser så himla speciell ut. Hon har så stora ögon. Hon är autogenererad av mitt spel tror jag. Och jag har lagt märke till henne runt omkring i staden för att hon ser så speciell ut. Så att sminka henne utan att, alltså så här, ögonskugga förstorar ju ofta hur stora ögonen ser ut. Ja, om ni förstår vad jag menar. Så det vill man ju inte när hon har såna extremt stora ögon redan från början. Då vill man ju bara liksom att det ska vara snyggt. Okej, okay, jag kan inga så här sminktermer och sådär. Jag är fruktansvärt dålig på att sminka mig. Eller dålig, jag är faktiskt jättebra på att inte sminka mig. Så ska man säga. Jag är jättebra. För att jag tycker att sminka sig, det är kul. Och det är roligt att sminka sig när det är något speciellt som händer. Så att, alltså man liksom markerar, det är ungefär som finkläder liksom, fast för ansiktet. Men alltså att känna att man behöver sminka sig varje dag på skolan eller på jobbet, det kan jag bara känna, nej, det är en feministisk fråga att faktiskt gå runt osminkad eftersom
okej, alltså alla ni som sminkar er dagligen, det är inte ofeministiskt att sminka sig, men att inte sminka sig, alltså det sparar ju lite tid på morgonen faktiskt. Och alltså, killar behöver inte ägna den här tiden åt att sminka sig. Däremot så behöver de ju kanske i och för sig använda den tiden till att raka sig. Det tänkte jag inte på. Men okej, om vi bara tänker på det helt praktiskt sätt, så kan man tänka sig så här. Om jag inte sminkar mig så behöver jag inte ägna den tiden, och då går mina månader lite fortare och då kan jag göra vettiga saker istället för det. Och i mitt jobb så träffar jag ju inga kunder och så här, så det är ingen som har någon åsikt på hur jag ser ut. Varav jag vissa gånger har fått för mig att färga mitt hår i spännande färger, för att jag är så här trygg i att min chef kommer inte bara, så det kan inte se ut när du jobbar, för det är ingen som ser mig ändå, så det gör ingenting. Och det, alltså, det är få förunnat, kan jag känna. Det är inte alla som har så. Det är jättemånga som jobbar så att de måste träffa kunder och sådär. Och arbetsgivare kan ha åsikter om hår, tatueringar, smycken och allt möjligt. Shit vad jobbigt. Jag är inte avundsjuk på det. Så jag började ju förstå varför min mamma, när jag typ gick på gymnasiet, bara, ska inte du färga håret i typ grönt? Eller jag kommer inte ihåg vad hon sa. Men hon var lite så här, vid ett tillfälle som jag har lagt på minnet, att ska inte du göra någonting jättespännande med håret? Och jag var så här, nej, jag vågar inte. Men det hade ju varit smart att göra det då, för att då, ja, då ska man ju inte träffa någon arbetsgivare på intervju och så där, så att ja, det är liksom så här riskfritt, eller vad man ska säga. Så att, ja, om ni går i skolan, gör det för all del. Men ja, alltså, fast jag tänkte ju så här, jag bara, ja, men jag, okej, jag ska inte söka jobb och sådär. Men om en lärare är så här trångsynt och har åsikter om vad jag har för himla hårfärg, så kan det ju hända att mitt betyg blir lidande. Oh. Så högskolan är det perfekta stället att göra sånt här på, för att där är betygen så himla förutsägbara. Alltså jag älskade betygssättningen på högskolan. Det var så här, har du klarat tentan, då har du det här betyget ofta. Och ibland så var det ju inlämningsuppgifter också. Men då var det så här, betyget grundades bara på det man faktiskt lämnade in och det som man skrev på tentor och inlämningsuppgifter. Så man behövde aldrig fundera på att läraren hade gett en ett orättvist betyg för att den gillade en extra mycket eller extra lite. Vilket jag tyckte att hela skolgången fram till högskolan, då kändes det så att så här, jag är en ganska bråkig person, jag säger saker, jag kan inte stoppa mig själv när jag har åsikter, då säger jag så här, men det här är ju fel, det här måste ju rättas till, och då kan jag bli ganska obekväm. Dessutom är jag ganska jobbig att ha att göra med när inte jag förstår, för jag blir så här, okej, men du måste berätta det här, du kan inte bara säga till mig vad jag ska göra, du måste berätta så här, det bakomliggande och sådär. Jag har blivit latare, så därför är jag väl lite lättare på den punkten. Men när jag gick på gymnasiet till exempel, så min teknologilärare, han blev helt tokig på mig för att jag bara, vi skulle lära oss AutoCAD och jag sa, jag förstår inte, hur ska jag göra det här? Vi har inte fått någon manual eller någonting, vad ska jag göra? Och han bara, skriv snabela och så siffror och kommatecken och kolon och vad det nu var för någonting. Jag lärde mig aldrig det här, spoiler alert. Och då, istället för att skriva det, så svarade jag bara så här, varför då? För att jag ville ju veta hur det fungerade. Jag ville ju veta, vad är grejen? Hur ska jag komma ihåg det här till nästa gång om jag inte förstår det? Och han blev asförbannad och tyckte att jag var jättejobbig person. Så det gick ingen vidare, kan jag säga. Facit hade ju då varit att säga att ja, det visst, det ska jag skriva in. Jag vill gärna att du berättar hur det hänger ihop efteråt eller före eller sådär.
Så det är tips till er alla om ni är likadana som mig. Och för att den som förlorar på när man inte får lära sig någonting, det är ju man själv. Så ja, inte för att jag någonsin har behövt kunna AutoCAD, men det har alltid stört mig att jag aldrig lärde mig det. Ja, men nu är vi färdiga med hela den här CC-restarten och nästa video som kommer antagligen att vara en Annika-video eller en vlogg beroende på vad som händer först. Jag har inget datum eller någonting åt er, utan det kommer när det kommer. Så tills nästa gång vi ses. Ha det så bra så länge och hoppas att ni lärde er någonting eller tyckte att den här videon var användbar. Hejdå!